Tänk er att på olika ställen i världen sitter 23 000 människor i dödscell och väntar på att bli dödade. Det sitter alltså 23 000 dömda människor i celler runt om i världen och väntar på att bli avrättade utan att veta hur länge ska behöva sitta där. Kina har ett stort mörkertal på hur många människor som har blivit avrättade. Antalet avrättade vet man dock är att det är långt över 4 000 människor som dödas varje år. I övriga världen avrättades 778 människor under 2013. Detta enligt Amnesty International som är en global människorättsorganisation. 80% av de dödsstraffen ska ha varit utförda i Irak, Iran och Saudiarabien. Endast i Kalifornien så har det spenderats $4 miljarder sedan 1978 då det återinförde dödsstraff. Men det är bara 13 personer som har blivit avrättade. En persons avrättning har kostat $308 miljoner. $308 miljoner för att avrätta en människa. Det är ungefär 3 gånger så mycket än om de hade suttit i livstidsfängelse. Så om vi avskaffar dödsstraff i världen skulle vi spara flera miljontals dollar i endast Kalifornien. Dödsstraff kränker rätten till liv. I FN:s deklaration om alla människors lika rättigheter är en av reglerna att alla har rätten till liv. Dödsstraff kränker då rätten till att leva och rätten att inte utsättas för någon sorts tortyr. Till exempel i Saudiarabien, där avrättningen sker genom halshuggning, eller i Iran, där det i fängelserna sitter flertal personer dömda till stening, vilken brutal avrättningsmetod där du negrar till midjan och sen får folk kasta stenar på personen. Dessa är grymma och omänskliga straff. Amnesty International vill att vi avskaffar dödsstraff för att alla har rätten till liv och det staten borde försvara den rättigheten. När man avrättar någon genom dödsstraff så är det lika mycket mord som något annat. Jag tycker personligen dödsstraff är mycket hemskt för att när du utför dödsstraff så tar du någons liv. Det måste vara en person som avrättar en annan person. Tänk den personen som har det som arbete att avrätta människor. Vi lever inte längre på medeltiden och vi behöver inte ha någon bördor. Dödsstraff är bara mord planerat av staten. Jag vet att det finns många som anser att dödsstraff är ett sätt att hämnas på det den anklagade gjort. Jag har nog också haft det tankesättet om jag har varit i en situation där jag hade varit anhörig till offret. Men avrättning är inte det bästa sättet att hämnas. I somliga länder hoppas man att avrättning hade kunnat avskräcka andra att inte begå liknande brott. Och i vissa länder så ses det bara som en enkel utväg. Oftast är det inte den anklagade som tar mest skada av ett dödsstraff. I flera fall så har den anklagade familj och närstående. Och det är det som tar mest skada. Den anklagades närstående vill med viss möjlighet också få hämnd för den avrättade personens död. I detta fallet skulle endast frambringa en ond cirkel. Så slutligen vill jag säga, stoppa dödsstraff. Låt inte fler få mista sina liv. Låt mänskligheten utvecklas och minska alla onaturliga dödsfall.